kom igjen. Kör man vänster, då kommer man till Nyby. Kör man höger, då kommer man till 17 kilometer. Där ja. Bra. Helt om. Helt om. Tirit. Helt om. Där ja. Bra. Fel sida. Vissa kan det ju, och vissa kan det inte. Och han kan det ju, men Saria och Niro kan det ju inte. De kom på fel sida om släden. Och hör på mosas totalt. Nice. Puckon. Nej, inga puckon. Det är bara det att ni inte kan den där vändningen. Det gick bra ändå. Tack och lov.